Street Games Academy är en kombination av läxhjälp och träning, uppstyrd av RFC Västra Götaland i samarbete med högskolor och universitet, tillsammans med idrottsföreningar, med stöd från regionen, och har syftet att motivera unga till att kombinera idrott och studier. Och det bygger på tre delar, och det är att ungdomarna ska få röra på sig, idrott, att de ska få information om god kosthållning och att de också ska få hjälp med läxorna, helt enkelt läxhjälp. Jag hade själv velat att Sydgrens Akademi sprider sig runt hela Sverige. För det kommer ta Sverige mot ett bättre Sverige. Och ju mer av det här, alltså det finns många orter här i landet som förtjänar Sydgrens Akademi där borta. Så jag hoppas det expanderar bara. När jag var i den åldern, tyvärr hade jag inte sådana möjligheter. Den hjälpen som finns från Sydgrens Akademi hade inte jag. Eller de i min ålder, om man säger så. Så att de finns och hjälper de yngre, jag är jättetacksam över det.